Tunneln heter Citybanan. Den är inte riktigt klar än, men den är tillräckligt klar för att vi ska kunna ta en åktur. Så låt oss göra det. Innan jag träffade Rebecca så visste jag kanske inte riktigt vad vänskap var på riktigt. Det här är alla Sehedas hus. Det som finns kvar av bokhyllan liknar mest sotiga flak på golvet. Den lilla frontbyn Kamjanka verkar mer eller mindre övergiven när vi kör in i den. Det är en liten flicka och pojke som leker på vad som ser ut att vara en sophög. Det här blir ju en helt annan upplevelse, för man är ju mitt i liksom